Sätrahallen börjar se öde ut, men vi har en gubbe kvar här vid sargkanten. Och vem är det? Mikael Forsberg. Och vad gör du? Tränare i Järfälla. Det gör jag. Det är du första matchen och vad är dina intryck? Två bra perioder tycker okay. jag. Absolut. Där stod vi upp lite igen och sen 3-0 det sista. Det var lite på hälarna ett tag. Du får berätta lite hur det har gått för Järfälla i upptakten här. Hur har du sett ut med gubbar och träning och så vidare? Vi startade upp här för 2 veckor sedan. Så här är första matchen. Uh-huh. Och vi har tränat bra. Vi har kört frys då. Före varje träning kan man säga. Uh-huh. Och vi är ungefär 24-25 spelare. Uh-huh. Och vi får se om vi väntar in någon mer spelare kanske. Uh-huh. Men vi kommer ha det här laget. Uh-huh. Kanske. Så vi står på isen idag. Jag måste vara ärlig och säga så här att det är inte lätt det här att komma från 3:an till 2:an. Om man tittar förra säsongen så försökte Lidingö och Farsta, men det gick inte. Vad är det som talar för att Järfälla ska hanka sig kvar här nu i 2:an? För det är väl rätt så viktigt för dig antar jag? Jo. Det som kanske är till vår fördel det är att vi har inte tappat någon spelare kan man säga. Vi har ungefär samma lag kvar och vi var inte bästa laget förra året, absolut inte i serien. Men vi gick upp att vi hade en jävla go i själva gruppen. Uh-huh. Jag tror det var det som byggde upp till att vi vann kvalserien. Mm. Har du hunnit kolla någonting på dina motståndare den här säsongen? Jag tittade lite grann på Bålsta här sista, det är det enda som jag tittar på egentligen. Så ska försöka scouta någon match till och sen... Jag tror att vi ska inrikta oss på vårat spel, inte på motståndarnas spel. Vad har man för spel då som rookie? Är det mycket försvar och kontring? Vi spelar ju som rookie. Det gjorde vi förra året också, även fast kanske vi var bättre motståndare. Vi förde sällan matcherna. Alltså, okay. Vi hade, i alla fall före jul så släppte vi inte in så jättemånga mål och vi var ett bra försvarsspel och så kontrade vi. Järfälla har väl också svårt med det där med juniorer vad jag förstår, så du har väl inga, du kan inte lyfta upp juniorer och så vidare? Det är det som precis, så att vi hade hoppats då att vi skulle få ett juniorlag, men det vart ju inte så. Det är lite, men samtidigt är det många som har kommit, eller några har kommit tillbaka om man säger så, som har varit i Järfälla under tiden jag har varit borta kan man säga. De känner ju till lite grann om Järfälla runt omkring och annat, så att jag tror att vi får nog upp en bra grupp den här gången också. Okej. Ja, det låter förtroendegivande. Jag ska väl komma förbi och filma ert fina omklädningsrum och ledarrum och allt vad ni har. Det är väl du är alltid värt... välkommen, det vet du. Ja, tack ska du ha. Som gamla. Vi hörs igen. Tack. Hej. Jag ville bara intervjua den mest utvisade killen i den här träningsmatchen. Varför är det så svårt att hålla dig på isen för? Jag var lite het idag kanske. Jag märkte det, det var mycket domarkontakt idag. Ja. Men hur var det tycker du att spela? Det var bra. Lite känslor, så det ska vara. Ja. Bra tempo. Ja. Hur ser truppen ut? Är den spikad eller? Nej, inte än. Vi har 5 tror jag som stod över idag. Okay. Spelar på tisdag mot Spånga. Ja. Nej, men kör bort. Tack. Hej.